38 anillo, el 38 gota, funcionan y escribirá. Y elícame AX upidil 3, adárame BX, antar at X elícame et, et extremt värde 2, det betyder y elícame 2 extremt värde. Vi kan använda allting den där sen. Okej. Vi pratar om extremvärde, minimi och maximi. Då måste vi ha derivatan. Så har vi 3ax. Och därmed b. Så. Vi ska använda båda. Så har vi. Vi sätter in y är lika med 0. Så har vi 3ax. Och därmed b är lika med 0. Och har vi x där. Så kan vi sätta in också. Vad heter det? Substituera heter det ju. 3a multiplicerar med 1 och därmed b är lika med 0. Så har vi 3a och därmed b är lika med 0. Okej. Nu kan vi kan inte använda den här nu mer. Kan vi använda den andra. Så har vi y är 2 är lika med a multiplicerar med x är 1. Upphöjt till 3 och därmed b multiplicerar med 1. Så har vi a plus b är lika med 2. Så om vi använder båda den som vi har fått nu då. Den och den här. Så har vi 3a. Och därmed b är lika med 0. Så har vi a plus b är lika med 2. Om vi subtraherar den här nu då. Så att vi kan eliminera b. Så har vi 2a. Är lika med negativ 2. Så har vi där i båda led med 2. Så har vi a är lika med negativ 1. Så. Och då har vi a plus b är lika med 2. Minus 1 är där med b är lika med 2. Är där i båda led med 1. Så har vi b är lika med 3. Så har vi a är lika med minus 1, b är lika med 3. Okej. Okay. Men vi skulle testa om. Vad heter det? Om x är lika med 1 är minim. Och y är lika med 2. Om det är minimivärde eller maximivärde. Okej. Okay. Det är den som vi skulle testa. Ska vi titta nu då. Vi har. I prim är lika med 3 multiplicerar med negativ 1 x plus b som är 3. Så har vi i prim är lika med negativ 3 x. Oj, det skulle jag upphöja till 2. Hade jag fel här också? Nej, det var upphöja till 2 över vilken tur. Det var 1. Okej, 3 x upphöja till 2 ska det vara. Plus 3. Så. B är 3. Okej. Okay? Om vi sätter in den i. Y är lika med 0. Så har vi. Så att vi får extremvärde. Om det finns. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Är lika med negativ 3. Dividerar vi båda led med. Negativ 3. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 1. Alltså subtraherar båda led med 3 där. Jag tror det är löjligt att jag säger det. Så har vi x är lika med positiv eller negativ 1. Det är den som vi ska testa. Nu har vi x, f prim x. Då har vi negativ 1 och sen har vi 1. Och det här är 0. Det här är 0. Och den här är 2 ska det vara. F av x. Om vi tänker på f av x nu då. Okej. Okay. Nu ska vi titta. Negativ 2 till exempel. Negativ 2. Jag ska använda den här. Jag ska använda en annan penna. Så att jag kan använda de utrymme som jag har. Så f prim. Negativ 2. Så har jag negativ 3. Multiplicerar med negativ 2. Upphöjt till 2.
plus 3. Det här är mindre än 0. Därför att vi har negativ före där. Så vi har negativ här. Vi har f prim 0. Till exempel mellan negativ 1 och 1. Då har vi det här är 0 plus 3. Det är större än 0. Det är större än 0. Så har vi f prim 2. Större än 1. Och det vet vi redan att det spelar ingen roll vad som finns i inuti. Det här är hela tiden negativ. Så har vi mindre än 0 där också. Så det skulle se ut så här. Då vårt svar. Här är det första svaret. Och vårt svar skulle vara i är lika med 2 är maximivärde.